Så, välkomna tillbaka efter lunchen. Jag fick synpunkter på att det tydligen är kallt här i lokalen. Jag vet inte om det stämmer. Det är så att vi har en klimatanläggning som är speciellt anpassad för tweed här på Timbro. Så att det glömde skriva detta i inbjudan. Hoppas att det inte är till för mycket besvär, men det är ju nära till garderoben om ni behöver pälsa på er ytterligare. Så, vi har kommit fram till den tredje programpunkten, näringslivets perspektiv. Och då har vi ett fullmatat program med Stefan Fölster, Fredrik Hillelsson, Lars Strannegård och Eva Schwarz Grimaldi. Man brukar ju prata om, eller det finns ett uttryck som heter elefanten i rummet, det vill säga ett stort problem som alla ser men som ingen pratar om. Under det här seminariet så skulle man kunna säga att Stefan Fölster har varit lite av motsatsen till elefanten i rummet. För han har inte varit i rummet, men alla har pratat om den här rapporten, Konsten att strula till ett liv. Stefan Fölster är nationalekonom och VD för Reforminstitutet, tidigare chefsekonom på Svenskt Näringsliv. Och det var i den egenskapen som han ansvarade för den här rapporten som har lett till så många diskussioner och debatter. Så välkommen upp, Stefan Fölster. Tack så mycket. Jag hade förmånen att gå på ett humanistiskt läroverk och lärde mig 5 år latin, 1 år grekiska. Och många av mina klasskamrater gick vidare till lysande karriärer i näringslivet. Ett par blev misslyckade också. Min klasskamrat Christian Wolf blev förbundspresident i Tyskland men fick avgå för att han hade sovit på etiklektionen. Sen gick jag till högskolan på UCLA. De första 2 åren var mest humaniora-kurser och jag läste psykologi därefter och sen bytte jag till nationalekonomi. Men både mina psykologikompisar och nationalekonomkompisar gick för det mesta vidare till fina karriärer i näringslivet. Och sen gjorde jag min forskarutbildning i Oxford. Där många av mina kollegor där läste humaniora och gick vidare till fina karriärer i näringslivet. Och sen kom jag till Sverige, till ett land där intresset för historia och konst och musik är minst lika stor som i de andra länder jag bott i. Även i näringslivet, det finns visserligen företagsledare som hellre flyger till sin jaktstuga än går på museum. Men på det stora hela så är intresset ganska stort. I Sverige också kan man göra observationen att när bankdirektörer träffas så pratar de oftast om konst. Och när konstnärer träffas så pratar de ofta om pengar. Däremot så betraktar många i näringslivet humaniora-utbildningar med stor misstänksamhet, inte humaniora i sig. Och jag har så under min yrkesbana gjort en rad olika utredningar och studier och böcker om utbildningssystemet i Sverige. Inte egentligen fokuserat på humaniora. Även rapporten Konsten att strula till ett liv handlar inte om humaniora-utbildningar som sådant, utan en analys av varför Sverige som land har studenter som kommer från högskolan senare ut i arbetslivet än i alla andra länder. Men jag vill plocka ut några punkter om vad jag tror att misstänksamheten mot humaniora-utbildningar i Sverige kan bero på. Jag ska säga längs vägen också att jag är egentligen väldigt ledsen över att allt klumpas ihop i humaniora-utbildningar. Det är en sådan konstruktion från SCB skulle jag nästan vilja säga. När vi undersöker utbildningar så visar det sig att olika humaniora-utbildningar skiljer sig väldigt i sannolikheten att få jobb efter utbildningar och i andra kvalitetsdimensioner. Och det gör sig ingenjörsutbildningar också. Det finns ingenjörsutbildningar där i Sverige där bara hälften får jobb i det de utbildats till efteråt. Men och det vi finner är också att problemen för humaniora-utbildning, det är inte några specifika problem, utan det är med allmänna utbildningssystemproblem. Det är bara att de i snitt
råkar vara lite vanligare i det som nu SCB klumpar ihop till humaniora utbildningar. Så det mest grundläggande som jag har dragit slutsatsen av är att i humaniora finns inte det som läkarna har lärt sig för länge sedan. De har lärt sig att man ska lobba för att ens utbildning ska vara så exklusiv som möjligt och svårt att komma in på för att upprätthålla löner och status. Ingenjörer har inte ansträngt sig så mycket på det, men den utbildningen har ändå blivit exklusiv därför att mattekunskapen verkar vara en slags inträdeströskel. Men för humaniora så ser det snarare ut som att man har hamnat i en ond cirkel som ni kan se, hoppas jag, i SCB:s där prognosen för 2030 som man gör för tillgång och efterfrågan på olika utbildningsinriktningar. Den röda stapeln här är tillgång och den vita är efterfrågan. Och så kan ni se för pedagogik här är ungefär jämnt, men humaniora är den tredje nedifrån här. Och då ser ni att det är drygt 100 000 fler i tillgång, säger man, än i efterfrågan. Nu kan man fråga sig att hur vet SCB hur det kommer se ut 2030? I synnerhet när det blivit en etablerad sanning att det är omöjligt att förutse vad som efterfrågas i framtiden. Men det som SCB har gjort är att se på hur det har sett ut de senaste 30 åren. Så att det här är också en bra beskrivning av hur det faktiskt har sett ut. Väldigt stabilt. Så det är inte så att det har varit överskott vissa perioder och underskott andra. Utan det här har varit en väldigt stabil situation. Och det är klart att när man har hamnat i den situationen, då är det ganska svårt att övertyga någon om att det här är en väldigt exklusiv utbildning där man lockar så att säga, väldigt duktiga personer som kan bli bra på nästan vad som helst. Vi kan se det på ett lite annat sätt också. En tredjedel av humaniora utbildade får inte jobb i det de utbildat sig. Och det här tycker jag inte är ett så stort problem i sig. Jag tycker invändningen är rätt som kom under förmiddagen, att man ska inte se funktionalistiskt på det här. Är det så att litteraturvetare ofta blir bankdirektörer, så är det visserligen inte så att de har fått jobb i det de utbildats till, men man kan vara väldigt nöjd i alla fall. Utan det stora problemet är det nästa. En fjärdedel av de som har en färdig humaniorautbildning livnär sig överhuvudtaget inte genom sysselsättning. Alltså för alla efter utbildning under resten av yrkeslivet. En fjärdedel. Och det är så mycket, mycket sämre än för alla andra kategorier. Och egentligen häpnadsväckande, oacceptabelt. Och ja. Och konst. Och konst, precis. Just det. Lite problematiskt. Det kan, ja, det vet jag inte. om du vill hävda att humaniora utbildade i själva verket sysselsatta ofta, det är de här konstnärerna som ofta är arbetslösa, kanske det, men så är det inte. Även om man bara ser på humaniora utbildningar så är glappet i hur många som överhuvudtaget är sysselsatta stort jämfört med andra utbildningar. Nu, ja. Det här examinerade. Nu skulle det här kunna bero på att utbildningar i sig inte så eftertraktade. Det skulle kunna bero på en med selektionseffekt. Att eftersom man utbildas många så är det svårt att bygga den här imagen som läkarna lyckas med. Att det är exklusivt och status på. Men det kan ju också bero på att det är människor som har särskilda problem för arbetsgivare som ofta på något sätt hamnar i de här utbildningarna. Och det kan vara som jag såg efter vår rapport kom, så var det en journalist som hade
som intervjuade någon i Gävle, tror jag det var, som var piercad över hela kroppen. Och han sa, jag fattar inte, jag har en examen i filosofi och en i historia och någon tredje hade han. Och ingen arbetsgivare vill ha mig. Ibland är det mer kanske hjärtskärande sätt. Vi gjorde något index över sociala problem i Sverige. Ragunda i en liten ort i Jämtland, för de här som inte vet. Som behandlade sämst. Väldigt hög ungdomsarbetslöshet. De var mycket upprörda över att de var sämst och bjöd in mig. Och när jag kom dit så såg jag att det är nästan som en liten idyll. Väldigt harmoniskt. En väldigt stort engagemang för konst och humaniora. Och det som föräldrar och lärarna försökte uppmuntra var just att ägna er åt musik och det ena och det andra. Och det gjorde det många ungdomar. Det bara var att ingen talade om för dem att även om de är bäst på att spela piano säg, eller på litteratur i Ragunda, så sannolikheten att de kan liksom klara sig i Stockholm eller i New York nästan obefintligt. Och många av dem som går en utbildning någonstans i humaniora eller konst och som kommer tillbaka sen som arbetslösa ungdomar. Ytterligare ett skäl till att många kan ha hamnat i humaniora utbildningar kan vara det som är ett större problem för utbildningssystemet. Att om ni ser på vad som hände efter 90-talskrisen här, så minskade antal i arbetsmarknadsutbildningar en hel del. Det var en systematisk politik också att minska på det. Och istället så föste man in fler i högskoleutbildningar. Så den här piercade killen i Gävle, han hade ju kommit in i de här utbildningarna på det sättet att Arbetsförmedlingen hade gett honom det goda rådet att försöka skaffa en utbildning som han kom in på. Det råkade vara en humaniora-utbildning. Sen kommer ytterligare en sak som inte spelar så stor roll, men ändå bidrar. Och det är hobbykurser som... Namnet är lite vilseledande. Ofta är det inte något särskilt fel på kurser eller de som undervisar. Så en Harry Potter-kurs skulle kunna vara helt rimligt för en litteraturvetare att kanske ha gått. Utan problemet är att många av de som läser kursen är sådana som gör det som hobby. Bara som ett litet inhopp. Ingen tanke på att fullfölja en utbildning eller så. Och i synnerhet en hel grupp som de här som säger att de behöver något studiebidrag under sommaren. Och att de därför går och plockar den sortens kurser som de uppfattar är lätt att komma in på och kanske lätt att få betyg på. Och det är klart att vill man bygga bilden av att man har en utbildning som håller hög standard, som är exklusiv, då är det ett problem att samma lärare, samma utbildning används till den här sortens hobbykurser. Nu, när vi kom med rapporten så vi diskuterar olika tänkbara åtgärder utan att egentligen ta ställning särskilt mycket. Men just det här att använda studiemedelssystemet som styrmedel, det såg vi ju som en ganska mjuk åtgärd jämfört med att minska på utbildningar som vi tyckte var alldeles för tuffa och hårdhudad för att överhuvudtaget föreslå. Men i själva, och sen blev det mycket uppror mot just den här studiemedelsdifferentieringen. Men i ödets ironi är ju att istället har blivit mer av den tuffa reaktionen. Redan när vi kom med rapporten intervjuades Håkan Juholt och han sa att nej, men att differentiera studiemedel är diskriminerande. Vi får helt enkelt begränsa utbildningar där folk inte får jobb. Och i viss mån har det blivit så. Jävla fått dra ner och så man försöker höja kvalitetskraven och lägga ner en del. Men
Det är ändå bara några steg man har tagit. Så att om jag sammanfattar några av de punkterna, så tror jag också i Sverige att humaniora-utbildningar kan bli väldigt eftertraktade i näringslivet. Men det kräver ändå att så en arbetsgivare i näringslivet måste uppfatta en sån utbildning som en kvalitetsstämpel. Och det handlar då inte bara om vad man lär ut, utan tyvärr, och väldigt orättvist kan man tycka, handlar kvalitetsstämpeln också i viss mån om vilka studenter man selekterar in. Vägra vara arbetsmarknadsåtgärd tror jag är viktigt. Och med hobbykurserna, de är bra tycker jag, men på något sätt måste man sköta dem på lite avstånd från den reguljära utbildningen. Sen tror jag också att det är viktigt med relevansen i utbildningen. Och då menar man egentligen inte ens det formella innehållet i läroplanen, utan hur man vinklar frågeställningarna. Till exempel min moster, Sissela Bock, hon är professor i filosofi, eller har varit med inriktning på etik. Det visar sig att hon blev Boston universitets mest efterfrågade professor överhuvudtaget i näringslivet. Varför då? För att hon liksom intresserade sig för så etiska dilemman i näringslivet och kunde gå ut och prata om det. Och så var det också med mina studiekamrater på Oxford. Att de kan ha studerat litteraturvetenskap, men de hade ändå blicken inställd på en karriär inom finansvärlden eller vad. Så de läste på, de var insatta, de byggde nätverk om detta. De kanske skrev uppsats på någon vinkling som kunde vara intressant. Och så är det med ingenjörsutbildningar också i Sverige. Att några är väldigt eftertraktade för att utbildningarna liksom redan har ett samarbete med företagen och studenterna uppfattar vad är det som är intressant och viktigt. Och några ingenjörsutbildningar har faktiskt dåliga siffror när det gäller att få jobb, för att de är för isolerade från vad de relevanta problemen är. Ja, så i slutändan tror jag, om ni tvivlar på att exklusivitet kan fungera, då kan ni tänka på att det bästa sättet att göra karriär i näringslivet i Sverige har varit att gå en språkutbildning. Försvarets tolkutbildning. Tack. Tack så mycket, Stefan. Då välkomnar vi Fredrik Hillelsson upp, som är vd och grundare av Novare och tidigare har varit bland annat officer vid Vaxholms amfibieregemente och personaldirektör på Investor. Välkommen hit. Hejsan. Ska vi släcka bakgrunds? Som ni ser, jag utgör de här fyrkantiga personerna när jag pratat om på förmiddagen. Det var någon som viskade mitt öra att ni hade synpunkter på rekryteringsbranschen. Och jag är en av 400 aktörer i rekryteringsbranschen. Jag står här nu framför er och ska prata lite grann. Men innan jag gör det, jag fyller 53 i november. Uppvuxen ute i Vaxholm. Precis som du sa så började min karriär som officer. Så jag var 8 år ute i skärgården. Hade både män och kvinnor som soldater och kollegor. Sadlade om. Läste en beteendevetenskaplig utbildning på universitetet. Då hette det P-linjen. Jag gick ut 1990. Mina kamrater från det militära som gick till Handelshögskolan och till på KTH, de skrattade sig harmynta när jag sa att jag skulle bli beteendevetare. Det gör de inte idag. För många av dem liksom har gjort andra val och jag har gjort mina val. Och sen så började jag en karriär som personalchef för 15 år. Så jag var 4 år på Scania i Södertälje, reste runt i världen och skickade ut Scania-anställda över hela världen. Sen var jag 3 år på ett konsultföretag som då hette Anderson Consulting. Och idag heter det företaget Accenture. Och sen var jag Investors personalchef, direktör i 8 år. Och så hade jag möjlighet att starta ett bolag som heter Novare som jobbar mycket med chefsrekrytering. Jag personligen intervjuar 800-900 män och kvinnor i det här landet varje år. Tillsammans med mina kollegor så intervjuar vi ungefär 10 000 män och kvinnor i det här landet varje år.
Vi tillsätter ungefär 300 chefer, specialister. Och det kan vara allting från en Dramatenchef i Marie-Louise Ekman till nya SVT-chefen eller en börsbolags-VD eller någon på ett museum. Så jag är all over the place, kan man säga. Och det som någon sa på förmiddagen kring det här med vårt skrå. Ja, vi är ett extremt konservativt släkte, chefsrekryteringsbranschen. Och det beror oftast på att våra kunder är extremt fyrkantiga. Och vad jag menar med det är lite grann så här att har man varit i en bransch, är man från finansbranschen, då ska det vara någon från finansbranschen för att man ska känna sig trygg. Är man i telekombranschen så ska man vara telekombranschen och så vidare och så vidare. Är man inom ett museum så ska man helst ha varit professor eller liknande. Så att alla branscher tenderar till att liksom vi gillar vår egen bransch. Och historiskt sett så har det varit lite grann att civilingenjören i vårt land, det har varit hjälten, en och annan hjältinna. Jag skulle säga, och det kommer kanske rektorn på Andersson skulle prata om, att de senaste 10-15 åren så är det ju mycket ekonomerna som har blivit verkställande direktörer i vårt land. Därför att komplexitet och det är mycket ekonomi och finans och kommunicera och liknande. Men det tråkiga tycker jag, det vet ni själva när ni går på en middag. Var den första frågan om nu bordsherren överhuvudtaget intresserar sig för en kvinna och inte bara pratar om sig själv. Vad är det första man ställer i Sverige för fråga? Vad är ditt yrke? Jag gjorde det här en gång för ett gäng kvinnor, 25 stycken. Då var det en mycket vacker kvinna som sa, den första frågan jag får, Fredrik, det är du gift? Så sen dess är jag lite rädd för att ställa den frågan. Men det är som ni säger, den första frågan är, vad gör du? Och direkt där börjar vi klassa folk i det här landet. Ja, var bor du? Och framförallt, vad jobbar du med? Och jag menar, och det tycker jag är ett stort, stort problem. Jag menar, skulle vi i Frankrike eller något annat land börja prata om det, då skulle man liksom få en örfil. För där pratar man om helt andra saker. Och det här gör lite grann att vi är oerhört rigida och man ska komma från samma bransch. Sen finns det då tillfällen när man är beredd att tänka nytt. Och det är när någonting håller på att gå käpprätt åt helvete. Ericsson håller på att gå åt helvete, då plockar man in en låskille från Assa Abloy. Eller SC-banken i början på 80-90-talet höll på att gå åt helvete, då plockar man in Björn Svedberg från Ericsson. Då helt plötsligt tänker man annorlunda och då vågar man bli modig, för man har liksom ingenting att förlora på. Men när jag då intervjuar de här 800-900 männen och kvinnorna, jag kanske med och gör 25 chefstillsättningar i vårt land varje år, så brukar jag säga att det är 9 saker som vi tittar på. Och 2 saker tittar man på som kanske är allra viktigast, det är energi och driv. En människas liksom utstrålande energi och kan omsätta det till motivation eller driv, brukar jag kalla det för. Det är ingen utbildning som säger om man har energi eller driv. Sen är det 3 andra saker som vi tittar mycket på. Det är, har Fredrik omdöme? Är det här en människa med självinsikt? Och uthållighet. Det är 5 saker som jag tittar jättemycket på. Energi, driv. De flesta som är framgångsrika har mycket energi och driv. Generellt sett. Omdöme, uthållighet, självinsikt. Jätteviktiga saker. Jag brukar ta den här fina mannen Håkan Juholt. Som egentligen hade en fantastisk självinsikt när han sa i någon intervju. Jag borde inte ha blivit partiledare för jag är en alldeles för yvig person. Men han hade dålig omdöme att tacka ja. Och det, man måste liksom balansera de här sakerna lite grann. Sen är det 4 saker till. Och där tror jag att min bransch tittar alldeles för mycket på det här. Vilket gör att det ställer till det att vi vågar tänka annorlunda. Och det är det här med track record. Vad har man gjort tidigare under sin karriär? Och då brukar jag säga, det du har gjort de sista 5 åren, det är det som räknas. Innan det är ingen som bryr sig. Det gör att det blir och om man har varit chef för 10 man, då är det jättesvårt att bli chef för 100 man. För man har ju bara varit chef för 10 man. Så track record ställer till det. Därför att vi riskminimerar man, så vågar man inte tänka nytt eller annorlunda. Och sen är det ledarskapsförmåga. Och det här med att vissa föds till ledare och vissa inte leder, det stämmer ju inte. Men jag menar, ledarskap är viktigt. Och jag kommer tillbaka för den, för där ser jag en viktig grej kring humanisterna. Ledarskapet är jätteviktigt. Affärsmässigheten.
Och då finns det ju massa dumma människor i landet som säger, men jag är ingen affärsman och jag gillar inte att sälja mig. Alla säljer vi oss på något sätt varje dag. Så att det här med att kunna sälja sig är en viktig förmåga. Så att track record, affärsmässighet, ledarskap och sen är många jobb, mer och mer tycker jag, där politisk fingertoppskänsla och förståelse blir viktigt. Många i näringslivet, vi är extremt naiva när det gäller att förstå politiken. Det är därför politiken hela tiden vinner över näringslivet. För vi har ingen politisk fingertoppskänsla och förståelse. Sen jag håller med dig om att så många i näringslivet har ett stort intresse för konst, kultur och liknande. Tyvärr så tycker jag många direktörer i det här landet, finns alltid undantag, egentligen gillar ganska, det är jakt och det är fotboll och det är såna här saker. Va? Sen finns det dem, och jag tror framförallt att den nya generationen har ett större intresse. Men de här nio sakerna gör lite grann att det är svårt när jag då i min chefsrekryteringsroll, då måste jag våga utmana mina kunder. Att säga liksom, okej, ni vill ha en sån här person. Men jag brukar försöka säga så att jag har ett smörgåsbord här med ett antal personer. Och låt mig nu utmana er ha en dialog vem som funkar och vem som inte fungerar. Men det positiva, mina erfarenheter nu, det är det att håller näringslivet i vårt land på att bli mänskligare? Och då skulle jag säga ja. Civilingenjörerna har varit fantastiska. Och de är fantastiska. Och de är jätteduktiga på att skruva, fixa, effektivisera maskiner och liknande. Ekonomerna är också jätteduktiga. Det som jag nu ser som en trend, som kommer komma mer och mer, det är att kunskapen om människan, hur vi fungerar, den är jätteviktig. För vi har inte skruvat så himla mycket på hur vi ska få människor att känna glädje, lust och liknande. Och då menar jag så att jag tror att många av dagens ungdomar, jag är själv fembarns pappa, den äldsta är 24, den yngsta är 4. Frågar mig inte hur det går till, men jag ser ju ett intresse av att vad du nämnde här med etik exempelvis. Jag har en dotter som läser genusvetenskap på Uppsala universitet. Jag vet att hon kommer bli framgångsrik i näringslivet. Om hon väljer näringslivet får hon en enorm energi, hon har enorm driv. Hon blir också utskrattad av sina polare som läser ekonomiska utbildningar, civilingenjörer, att hon läser genusvetenskap. Vad är det för skit? Precis som jag hörde när jag började läsa P-linjen. Beteendevetare, vad är det för skit? Men har man energin, kraften och man har ett självförtroende och man tror på det, så tror jag att man kommer lyckas. Så risken är lite grann när vi pratar om utbildningar, att vi direkt på något sätt väljer bort alla humanister, för de är humanister. Och där tror jag lite grann att man måste se, liksom, vem är du som människa? Vad kan du göra? Men energin och drivet och den här förmågan. Och jag menar, samhället blir mer och mer komplext. Ledarskapet. Jag brukar säga så att jag tror att många personalchefer, direktörer, kommer börja bli vd:ar i svenska företag. För de har ett genuint intresse av människan. För problemet idag, att är du inte en bra arbetsgivare, det spelar ingen roll om du har fack eller inte fack, är du inte en bra arbetsgivare, då kommer de här ungdomarna som är mina barn, de kommer bara resa på sig och säga, gubbe lilla, jag kommer inte stanna här en dag. Jag drar iväg och så kommer jag tillbaka om 2 år. Vi har ju börjat se folk som är otänkbart för en 60-talist, att faktiskt helt plötsligt bara bestämma sig för att jag har jobbat 4 år, nu är jag ekonomichef, nu drar jag 1 år till Bali. Och då kan man säga, då kan jag direkt säga, vad är det människan för uthållighet? Men de kommer tänka annorlunda. Så att jag tror ju att många som läser olika typer av utbildningar kommer vilja förkovra sig, kommer läsa mer om etik och liknande. Jag är i grund och botten positiv till den här frågeställningen. Därför kunskapen om människan, och det är många av mina kunder som säger, vi vill hitta en verkställande direktör som är en hel människa. Lycka till, säger jag. Nej, men det gör jag inte. Men vi strävar efter lite grann att liksom få en person som vågar vara ärlig och berätta, det här är jag bra på, det här är jag dålig på. Och liksom förstå hur man jobbar med människan. Och där har ju det humanistiska mycket att lära. Och jag märker ett ökat intresse. Så att det är min take lite grann. Att jag kommer i en bransch som är oerhört konservativ, riskavärt. Vågar inte. Sen är vi några stycken i vår bransch som verkligen vågar och gillar att utmana kunderna och liknande. Så att jag har ett positivt anslag till det här. Men vi måste våga
inte döma någon som man säger, men jag har läst litteraturvetenskap eller jag har läst språk. Min uppfattning om språk, exempelvis på Scania när jag var där, det var att det är inte så viktigt att kunna språk, för det kan man alltid lära sig. Det är inte rätt. Så. Eller jag kan inte säga, när jag var på Anderson Consulting, då var det så att då anställde vi civilingenjörer, civilekonomer i Sverige. Det första man fick göra, det var att man skickade en månad till Chicago för att lära sig programmera i COBOL. Och efter en månad så kunde de det. Det intressanta var att i England, där skickar de också folk till Chicago och USA. Men de hade läst psykologi, engelsk litteratur och språk. Men de killarna och tjejerna blev också programmerare och sen managementkonsulter. Och då tänker jag, men varför är det på det sättet? Jo, det var som du var inne på, att det snurrar så mycket där. Och de fixar det helt enkelt. Va? Men att om jag skulle säga, nu tar vi in en språkvetare och skickar honom eller henne till Chicago som, för Sverige, då skulle man aldrig våga. Vadå? Han kan väl ingenting om det? Vad det är som säger att man inte kan någonting egentligen. Och det är där vi låser oss hela tiden. Och det är det vi måste börja liksom jobba på. Så det, jag hoppas det här har gett mig någonting och att ni tycker att vi kanske är fyrkantiga, men lite mindre fyrkantiga. Tack så mycket. Tack så mycket. Då välkomnar vi Lars Strannegård som är rektor för Handelshögskolan. Ja, tack så mycket. Det vrids verkligen och vänds på den här historien eller de här frågeställningarna nu. Det är jättekul att vara här först och främst. Jag har varit här sen faktiskt hela dagen, så jag tycker det är väldigt kul att jag är mycket intresserad av detta. Jag är då alltså rektor för Handelshögskolan och jag ska också säga bara nyanserat, ja, det är ju en ekonomisk högskola, men jag är då professor i organisationsteori som i allt väsentligt är ett sociologiskt ämne. Så att det här att man talar om ekonomi på något sätt bara som ett ämne, det är verkligen inte sant, utan vi är också då en ekonomisk högskola, vi är en specialhögskola. Vi har tre stycken olika områden. Det är finans, det är nationalekonomi och det är företagsekonomi. Och bara företagsekonomi har en mängd förgreningar och mitt ämne organisationsteori har mycket mera likheter med sociologi, socialpsykologi, litteraturvetenskap faktiskt, än vad det har med till exempel ekonometri eller något mer kvantitativt inriktat ämne. Och jag ska också säga att jag är ganska kulturintresserad. Jag är också väldigt intresserad av hur den här egentligen sammansmältningen bör ske när det gäller högre utbildning generellt sett. Och jag måste faktiskt först och främst säga lite grann att det här med just kultur och ekonomi, det har liksom, det är ju temat på något sätt här. Va? Jag kommer också bara, som ni vet, jag kommer tala om konst och humaniora och kultur, lite grann blanda ihop dem. Jag vet att man kan anklaga mig för att det är fel att göra det, men det gör jag i alla fall. Och det som jag tänkte jag skulle bara säga några ord om, det är detta som har valsat runt i medierna en lång tid och också har belysts här under seminariet på många olika sätt, nämligen det faktum att kulturen instrumentaliseras eller ses som ett instrument för någonting annat. Man kan ju säga att vår gamla kulturminister anklagades ju väldigt hårt för att säga att kulturen är ett instrument för någonting annat. Att man helt enkelt har kulturen som ett instrument för att uppnå någonting annat. Och jag tänkte bara att jag skulle säga några ord om det där just instrumentaliseringen av kultur och vad och egentligen hur relationen mellan kultur och ekonomi som brett begrepp egentligen hör ihop. Och då är det så här att jag tycker man först och främst, man måste slå detta säga nu som representant från en ekonomihögskola. Då är det så att konst och kultur, det är egentligen grunden för allting i ett samhälle. Och för mig är det fullständigt självklart att ett samhälle som inte har konst och som inte har kultur, det är ett fullständigt uselt samhälle. Och det finns beskrivet i litteraturen eller i konsten på allehanda sätt, hur ett sånt samhälle egentligen ser ut, där inte konsten och kulturen helt enkelt kommer fram. Och man kan också säga att ett samhälle där det inte finns konst och kultur, det kan man egentligen inte ens kalla för ett samhälle. Det kan finnas platser naturligtvis utan konst, men det kan egentligen inte, eller konst och kultur, men det kan egentligen inte finnas ett samhälle. För att man kan nog säga att konst och kultur är egentligen en sorts förutsättning för vad man kallar en civilisation. Och det tycker jag är lite viktigt att ha det i bakhuvudet. Och då har vi under ganska lång tid talat om hur kulturen kan vara en motor för innovation och tillväxt. Egentligen det som är det underliggande här rätt mycket på de här diskussionerna som vi har haft.
Och allt det här med kulturella och kreativa näringar har också använts väldigt mycket i diskussionerna. Och man har också räknat rätt mycket på hur kulturella och kreativa näringar, vilken roll som de spelar i nationalräkenskaperna. Och då är det så här, tycker jag, att man ibland i de här diskussionerna om kulturella och kreativa näringar, om humanioras roll i företagandet och om relationen mellan näringsliv och kultur, blandar ihop korten på ett ganska märkligt sätt, som gör att vi får en diskussion som ibland blir lite ur balans, kan man väl säga. Och jag tror egentligen att man kan säga så här, att jag tror att många med mig i grunden är överens om, man säger liksom, meningen med livet eller meningen med vår tillvaro. Det är att vi ska leva på något sätt ett sorts meningsfullt liv. Det kan vara ett innehållsrikt liv, det kan vara ett lyckligt liv, ett njutningsfyllt liv, reproducerande liv. På något sätt i alla fall ett bekvämt liv kanske, eller ett stimulerande liv etc. Men på något sätt så är det så att allting som vi gör handlar egentligen om att fylla våra liv med mening av olika slag. Och då är det så att pengar och prylar, de är egentligen medel för att skapa den här typen. Det kan vara det. Vi kan köpa saker för pengar och vi kan skapa mening med hjälp av pengar. Det behöver inte vara så, men det kan vara så. Så pengar är helt enkelt medel för någonting annat. Och då är det så att ekonomi och ingenjörskonst, som är alltså de utbildningar som är viktigast för om man ska nå en ledande position i samhället, det handlar egentligen i allt väsentligt om att generera medel för att göra våra liv mer meningsfulla. Och då hör vi hela tiden allt oftare att kultur och humaniora på något sätt ska vara stödverksamheter för de egentligt samhällsbärande verksamheterna, de som verkligen genererar välstånd, nämligen just ekonomi och ingenjörskonst. Så vi ska utbilda näringslivet i kulturella frågor, därför att de ska då kunna göra bättre business när de åker till Frankrike och England och Tyskland. För där är alla mycket mer kulturella, och vi är råa sällar här i Norden som inte kan klara av detta. Så att man ska helt enkelt använda sig av kulturen för att göra bättre affärer. Och så kan det låta, och så kan man naturligtvis argumentera. Och på ett sätt, jag ska återkomma till det, så är det inte helt fel. Men, och sen är den andra idén som vi också har berört idag, som då handlar om företagsuppbyggnad och kreativitet och konst. Och just det här exemplet med Steve Jobs är det absolut vanligaste för detta, där han ju gång efter annan säger att Apple aldrig skulle kunna ha nått den position som han var med och bygga upp innan han försvann, om inte han hade läst kalligrafi. Och kunskapssamhället och den nya ekonomin, så att säga, då kräver helt enkelt en förståelse för hur den drivs av känslor och estetisk kommunikation. Och det sättet att tala har idag kommit att omfatta humanistisk och konstnärlig skolning. Och det leder också då till att fler blir, om man är konstnärligt och humanistiskt skolad, då blir man mer innovativ, och då kan man starta företag, och då kan det generera arbetstillfällen och ekonomisk framgång. Och detta gäller precis samma sak i allt det här med, som vi hörde tidigare om Richard Florida och The Creative Class. Då är det också ett sorts argument, va, att man har... Om man har en miljö eller ett kluster eller någonting sånt där som drar till sig kreativa människor, då bidrar man helt enkelt till tillväxten. Detta är liksom det som är den stora grejen i den europeiska kulturpolitiken, har i mångt och mycket vridit precis dit då. Och då får jag, har då under innan jag blev rektor, också drivit under lång tid ett forskningsprogram som heter Sinnenas ekonomi. Och där fick vi jätteofta frågor som är: hur lönsamma är egentligen kultursatsningar? Vad är kulturen värd? Hur mäter man kultursatsningar på olika sätt? Och hur gör man det exakt då i kronor och ören? Och det här exemplet som Pontus också gav med till exempel operahus. En typisk sån här sak. Vad ger egentligen operahusen för typ av effekter på ekonomin? Och då måste man ju på något sätt bara backa och säga så här: vänta lite grann nu. Det är ändå trots allt, men man måste ändå påminna igen då, va, om att ekonomi, det handlar om hushållning av resurser. Och resurser är detsamma som att man ska uppnå någonting. Det är medel för att uppnå någonting. Så att tillväxt och ökade resurser, det kan aldrig vara mål i sig självt. Utan det är medel för någonting annat. Och detta då andra, det handlar naturligtvis om möjligheter att leva liv som då kan vara det som jag sa, innehållsrika, solidariska, kärleksfulla eller vad det nu är för någonting. Så ekonomi och tillväxt skapar egentligen ingenting annat än just medel för det. Och på det sättet kan man nästan säga att det är lite befängt att ställa sig frågan om kultur, så att säga, bidrar till ekonomin eller om kultur
egentligen är alltså om kultur kan skapa ekonomi. För frågan borde ju vara precis den motsatta, nämligen hur vi använder ekonomiska medel för att skapa så mycket och bra konst, kultur och humaniora som möjligt. Och när man ser hur de här korten blandas ihop så har man ett ganska så stort... Det är liksom hela tiden sker den här sammanblandningen, och det är därför man kan få upp, det ger också upphov till en hel del ganska bizarra diskussioner, tycker jag. Det är en liten inledning bara på hur jag ser på den här frågeställningen. Och när det gäller då hur jag företräder då Handelshögskolan, som jag sa är en det är en liten skola, vi är 1600 studenter. Och vår roll, det är egentligen att bidra, det står i våra statuter från 1909, vi ska bidra till svensk konkurrenskraft. De som går ut hos oss, de får jättehöga positioner. Till exempel de senaste siffrorna så är det så att vi har 23% av OMX30, alltså de största bolagen. Styrelseledamöterna i OMX30-bolagen, 23% av dem är utbildade på Handelshögskolan. 18% av styrelseledamöterna är utbildade på Handelshögskolan, och 41% av de kvinnliga styrelseledamöterna är utbildade på Handelshögskolan. Så de blir chefer i stor utsträckning, de blir bankers, de blir konsulter, men de blir också egna företagare. 61% av våra studenter startar egna företag, som det är nu, och varje handelsalumn startar 1,7 företag var under sin karriär i snitt. Och dessutom så blir de en massa andra saker också. Många blir till exempel politiskt aktiva. Vi har ett rött finansdepartement nu som är ganska fullt av folk från Handels. Vi har folk som är vi har författare, sådana som Jonas Hassan-Khemiri. Vi har Ali Esbati, Ung Vänster, vi har Christian Lok, vi har massor med exempel på folk som går till en mängd olika delar av samhället. Och det som är så viktigt, tycker jag, det är att vi är som sagt en specialiserad högskola. Men det är viktigt att framhäva att det är inte bara specialist, så att säga, som man blir där. Varför hade vi den här diskussionen lite grann tidigare om vad specialitet är för någonting. Och det som händer nu, det är ju att vårt samhälle, det blir mer och mer globaliserat, det blir mer och mer kunskapskrävande, kan man egentligen säga, att navigera i den som beslutsfattare idag. Och då tycker jag att det är otroligt viktigt att man måste slå fast också att det går inte att skilja mellan kultur och ekonomi, för det första. Att om man bara har en utbildning, det är fel från första början att man bara tror att man lär sig att räkna som ekonom. Det betyder många olika saker. Men man måste inse att kultur och ekonomi är fullständigt sammanflätade. Det går inte att förstå, som vi också hörde tidigare i morse. Egentligen vår värld överhuvudtaget. Man kan inte bli en kompetent beslutsfattare, man kan inte bli omdömesgill om inte man förstår den värld som man befinner sig i. Och den metafor som jag arbetar med ganska ofta nu, det är att istället för att vi bara går ut och lär folk hur en mikroekonomisk modell funkar eller hur en marknadsföringsmodell egentligen ser ut, så måste vi samtidigt integrera det som vi kallar för kontextuella studier. Och det kan sammanfattas med den lilla historien som är, det var två guldfiskar som var ute och simmade och träffade varandra. Så säger den ena så här, du, vad tycker du om vattnet idag? Och då svarar den andra, vatten, vad är vatten? Och just den här förståelsen av vad det här vattnet som vi allihopa finner oss i, som är osynligt, som är en naturlig del av vår vardag och vårt sätt att leva hela tiden, som kan översättas till sociologiska eller humanistiska termer i form av kultur, normer, värderingar etc. Så att det är liksom det där, jag ska inte använda ordet vattenkunskap, men det blir mer och mer centralt när våra studenter kommer ifrån massa olika håll, vi internationaliseras mer och mer, vi har den här Bologna-processen som vi talade om, då kan man inte bara vara snävt inriktad hela tiden, utan då måste man ha en bred bas, en förståelse för de kulturella och kontextuella sammanhang som faktiskt finns. Och det är också så att när det gäller vår utbildningsinstitution, så är den också då helt baserad på vetenskaplig kunskap. Det står också i våra statuter från 1909. Men just, och det innebär översatt egentligen att det är mycket av den här teknisk-rationella kunskapen, nationalekonomisk kunskap till exempel, som är baserad på modeller objektiv kunskap.
Och den måste vi naturligtvis komplettera med annan typ av, låt oss förenkla och säga att det är den subjektiva kunskapsbildningen som, så som Svante talade om den tidigare. Därför att allt sånt där som rör även, alltså som konsten också kan ge oss, nämligen sinnesintryck, estetisk kommunikation som talar till oss direkt utan att ta vägen så att säga via kognition. Sådana saker är också otroligt viktiga, för att om vi inte lär oss det, om vi inte sätter oss in i det, då kommer vi inte att producera bra beslutsfattare och sådana som faktiskt skapar förändring i samhället på sikt. Och dessutom är det så att det finns ju en mängd stereotyper omkring vad ekonomi är för någonting. Ja, till exempel nationalekonomi, det är ju allt väsentligt liksom egentligen läran om incitamentsystem till exempel. Mycket, mycket mer handlar det om den typen av frågeställningar. Inte alls bara om räknande hit och dit, utan att vi måste helt enkelt bredda sättet som vi ser på vår värld egentligen idag. Och då tror jag också att vi kan inte göra alla de här sakerna själva, utan vi måste också samarbeta med proffs så att säga. Vi är specialister, vi kan inte leka humanister, vi kan inte leka kulturvetare, utan vi måste ta in i form av gästprojekt, gästföreläsare eller gästprofessorer till exempel, som kan bidra med den här typen utav perspektiv egentligen. Och den andra metaforen som jag använder förutom det här med fisken, det är egentligen också att säga att i och med att forskningen går framåt, vi är en forskningsbaserad institution och vi är en specialiserad institution och vi är jätteduktiga på de här ämnena som vi faktiskt har. Vi har liksom en majoritet, eller vi har i alla fall 3 eller 4 utav våra professorer sitter i Nobelkommittén. Vi är jätteduktiga på det här. Och om jag då skulle säga till dem att vi behöver inte nationalekonomi, vi behöver inte finansiell ekonomi, för vi tycker det är mycket viktigare med engelsk litteratur. Därför ska vi lyfta ur det från utbildningen. Då tar det hus i helvete, kan jag säga. Så det skulle jag aldrig komma på idén att göra. Jag tycker också att det är fel att göra det, för att vi har det här perspektivet som vi har. Och då tycker jag att om man kan se en utbildning egentligen, det är fel att göra det, det vet jag. Men ändå att se den som en behållare som man kan fylla med någonting. Då kan man ta en stor sten som är finansiell ekonomi, en sten med nationalekonomi och en med till exempel marknadsföring eller någonting sånt där. Och då måste det vara så bra som möjligt, men de är liksom sammanbundna på ganska få ställen. Men sen kan man då addera då kontextuella studier utav olika slag som kan vara gästföreläsningar, det kan vara kortprogram, det kan vara konstutställningar etc. som man kan hälla som ett sorts grus egentligen i den här koppen. Och det blir det liksom ett sätt att sammanbinda de här stenarna så att kopplingarna blir fler, diskussionerna blir fler och det blir också ett mer spänstigt intellektuellt samtal som sker där. Och det är det som är egentligen hela grunden tycker jag, för att, om man har en specialiserad utbildning så måste man stå fast vid specialiseringen som man har, men samtidigt måste man hitta bättre metoder för att knyta ihop de här olika delarna. Slut för mig. Jag tror att jag är... Tack så mycket. Ja, visst, absolut. Rektor. Skulle du säga att dagens studenter på Handelshögskolan är mer intresserad av de här ämnena än vad det var för 10-20 år sedan, eller är det ganska konstant? Jag vet inte exakt hur det var för 10-20 år sedan, men det som vi ser väldigt mycket mer, det är ju ett krav ifrån våra studenter som handlar just om meningsfullhet. När jag går den här utbildningen, då vill jag göra någonting. Det räcker inte bara att få ett jobb. De har jobbat som galningar. Det är svårt att komma in hos oss. Och när de kommer dit så vill de göra någonting mer. Och de talar mycket mer om sådana här saker som värderingar, till exempel. Och möjligheter att göra avtryck i sitt arbetsliv. Och då blir det att man bara liksom går in i en sorts tjänstemannaroll. Det är ingenting som de vill längre. Utan allt det här som att det skapas nya företag, att man vill göra någonting, helt enkelt ett avtryck, är mycket mer centralt idag. Ja. Både Lars och Fredrik återvänder hit om en liten stund. Så att, då ställer vi fler frågor. Vi har kommit fram till dagens sista talare. Det är inte helt enkelt att sammanfatta alla hennes olika verksamheter, men hon är i alla fall styrelseordförande i Norstedts förlagsgrupp och Dobermann AB. Har varit programdirektör på TV4 och vd för Stiftelsen Natur och Kultur samt
varit ordförande för den av regeringen tillsatta kulturutredningen mellan 2007 och 2009. Välkommen Eva Schwarz-Grimaldi. Tack så mycket. Jo, man kan sammanfatta det så här. Humanisten som blev direktör, så kan man faktiskt sammanfatta mitt liv. Och det är vad jag tänkte prata om idag. Mina egna erfarenheter, när det är min bakgrund och lite vad jag tror om hur det kommer att bli framåt. Och det är också uppdelat i två saker, för jag tycker det är lätt. Man blandar ihop väldigt mycket. Näringsliv, humaniora. Ja, två saker. Rekrytering, näringslivet, hur jag ser på hur man rekryterar från humaniora, och den andra saken, interaktionen mellan humaniora och näringsliv. Okej, då var året 1975 när jag gick ut skolan, och då visste jag en enda sak om min utbildning. Jag skulle inte läsa någonting där man blev ett väldigt tydligt yrke. Jag skulle inte som min äldsta bror gå på Handels. Jag skulle absolut inte gå läkarlinjen som min andra bror, och jag skulle aldrig någonsin bli affärsman som min pappa. Så vad gjorde jag? Jag började läsa en massa fria ämnen, humanistiska ämnen. Jag läste kulturvetarlinje, jag läste spanska, italienska, franska, ni hör. Som gjort för att bli redaktör någonstans. Och det var också min vilja. Det var vad jag ville bli. Och det blev jag. Jag hamnade på bokförlag där jag var redaktör. Jag var bodbiträde på antikvariat. För övrigt där jag skulle säga skaffade mig min bildning, som inte är så dum att ha. Det var inte på universitetet utan det var på antikvariatet. Nej, men det är inte sagt att det inte finns där, men det var verkligen så. Jag var på italienska kulturinstitutet och så vidare och så vidare. Och väldigt nöjd med att vara i den här redaktörsrollen. Jag hade ingen tanke på att bli chef. Aldrig någonsin. Men sen hände det något. 1987 nämligen, då blev jag tillfrågad av en god vän och började jobba på tv-produktionsbolag. För då hade nämligen Jan Stenbeck börjat förändra Sverige genom att införa kommersiell tv med TV3 i Sverige. Han skulle precis starta, och det här var halvåret innan. Och jag hade en kompis där som tjatade jättemycket på att jag skulle börja jobba med det där. Och vad tror ni mitt svar var i början? Minns ni hur stämningarna var där 1987? Jag sa, är du galen? Jag är ju humanist, akademiker. Jag är en fin människa. Jag tänker inte hålla på och sälja reklam till barn. Och jag vill verkligen inte motorsågsmassaken och andra dumheter. Är du knäpp i huvudet, sa jag. Men han tjatade, för han sa, jag måste ha någon läs- och skrivkunnig. För det man har glömt... Ja, så var det. För det man har glömt var att det var nästan ingen som ville arbeta med det här. Alltså det fanns absolut ingen som kom från handel som ville det då, utan det här var de som gav sig in i tv-produktionsvärlden och så. Det var ganska lyxsökande affärsmän. Det var absolut inte de välutbildade. Och de som vi rekryterade mest i tv-produktionsbranschen, vad tror ni de kom från? De kom från restaurangbranschen av det enkla faktum att de jobbade hårt. De var vana vid oregelbundna tider och så. Så såg det ut. Där hamnade jag i alla fall, och det visade sig att jag trivdes alldeles utmärkt där. För de som har jobbat i tv så är det en kombination av ytan är en sak, bakom är det en militärisk ordning, stringens. Man ska ut på sekunden, gör man fel då talar tv-tittarna om det för en direkt och sådär. Så det passade mig väldigt, väldigt bra. Och där kom den här förändringen från mig. Jag var redaktör naturligtvis i början, men vad hände sen? Jag avancerade. Alltså jag blev producent, jag blev chef för tv-avdelningen, jag blev vd på Metafilm och Television som det hette, sedermera programdirektör, vice vd på TV4. Och hur i helvete var det då möjligt? Jag som var en humanist, jag som bara var den där 15% av de 100, alltså du sa det Lars här, 85% av direktörer kommer från Handels eller någon form av liknande utbildning. Men humanister, jag var de där 15%. Alltså, jag tror att det finns, jag vill ju inte heller, det ska man också komma ihåg. Jag vill ju absolut inte bli chef. Ja. Det tror jag svaret på den frågan, varför jag tackade ja. Det var för att den var felformulerad tidigare, det här med att vara chef. Jag tror väldigt mycket på det Lars säger. Hade någon sagt till mig, vill du vara med och förändra någonting, Eva? Då hade jag sagt ja. Men när de sa, vill du bli chef? Då sa jag, nej.
Hur som, men anledningen till att man ändå rekryterade mig, det skulle jag säga var just det här. Det fanns ingen riktigt annan att rekrytera. Många sa nej i början. Och så är det ofta när en ny bransch blir till. Då är det den här ängsligheten, man backar undan. Nej men herregud, är jag etablerad, är jag utbildad formellt? Inte 17 ska jag gå till den där branschen. Så det var nog förklaringen till att jag hamnade där. Under hela min karriär sen i media, då har det min generation fullt av humanister. Jag skulle säga att vi är det nästan allihopa. Jag var i många år chef för Jeopardy-redaktionen. Och den redaktionen, det gick inte av för hacker. Alltså det var konstnärer, det var forskare, det var kulturvetare. Naturligtvis för att göra de här enkla frågorna. Riktigt så skulle jag säga att det inte ser ut idag, men då gjorde det. Det var också en tid när Jeanette Bonnier väldigt, väldigt ofta sa: det går alltid att göra en ekonom av en journalist, men man kan aldrig göra man kan aldrig få en ekonom att bli journalist. Så att det är bara alltså, journalisten kan bli ekonom, men ekonomen kan inte bli journalist. Så där levde jag i den här tiden. Då kan man fråga sig, hade jag nytta då av min utbildning? För det är en annan fråga. Hade jag nytta av den här? Och då är ju naturligtvis svaret ja. Och det hade jag framförallt av strukturen man lär sig av det akademiska. Det har diskuterats rätt mycket det idag. Vad är liksom, hur ska man bli förberedd för näringslivet? Jag skulle kaxigt säga att bara strukturen som akademiska studier, det räcker. Att lära sig att sortera, att lära sig att ta in information, att lära sig att fundera på, det skulle jag säga är det som krävs för att kunna arbeta i näringslivet. Och det var också det som jag kände att, jag menar, det var en självklar grej. Hade jag nytta då av att jag hade läst språkarna? Jag har jättemycket nytta. Inte minst sånt som att språkkunskaper som är ganska skrala. Jag jobbade på TV4. Under min tid så köpte vi en hel del såväl tyska som franska, som italienska, som spanska program. Och varför hade man inte gjort det innan? Därför att ingen kunde de språken. Och när man går där på TV-mässan så går man förbi dem. Och så går man till de engelskspråkiga. Så att jag hade absolut nytta av mina universitetsstudier jättemycket. Tyckte andra att jag hade nytta av min utbildning då? Det är ju intressant. Då skulle jag säga nej. Jag skulle nog säga att näringslivet är stort och chefer och sådär. Deras syn var nog, vad bra att hon har lärt sig att räkna. Det är ju himla bra att hon var så snabb och duktig på att göra det. Inte så att de såg de här andra kunskaperna. Inte att jag hade läst humanistiska ämnen. Och det var egentligen grejen, tyckte jag. Att det var det jag var bra på. Men det lyftes väldigt, väldigt sällan fram. Det efterfrågades ju inte, som någon annan sa här tidigare. Va? Och också tror jag det var någon som klokt sa, därför att de såg inte att det var den erfarenheten som gjorde att jag var bra. För de kunde, alltså de såg inte att det var humanistiska kunskaper. Utan det var mer min förmåga att anpassa mig och kunna räkna. Nu är ju då min gamla bransch, TV-branschen, mogen. Och då händer ju ofta det. Ja, men då blir det traditionellt igen. Jag tror att du var lite inne på det. Att då rekryterar man väldigt ängsligt och safe. Så att nu är det så, fortfarande är cheferna i TV-branschen, det är min generation, så att de är som jag, de flesta av dem, humanister och så. Men vad rekryterar de? Nej, men de rekryterar mycket, mycket mer traditionellt, om man får säga så då. Det där utbytet då, interaktionen mellan humanister, akademi och näringsliv, hur såg det ut under min tid när jag arbetade? Ja, några små historier om det. När TV då började bli lite mer moget, då insåg man ju att, jag menar, vi kan ju inte bara mäta tittarsiffror, vi måste göra kvalitativa undersökningar, vi måste ju ta reda på hur folk beter sig framför TV-rutan och så vidare. Och vad vore det rimliga att göra då? Det rimliga vore ju att lyfta på luren och ringa universitetet och prata med människor där som håller på med sånt hela dagarna. Gjorde vi det? Nej. Vi startade eget. Vi startade egna sådana verksamheter. Vi hade i princip ingen som helst interaktion med universiteten. Och jag försökte några gånger, som hade kompisar som jobbade med sånt. Så nej, för 17 Eva, nej, men det är för jobbigt. Alltså vi gör det här själva. För ett antal år sedan så blev jag inbjuden till JMK, alltså journalistik, medier och kommunikations. En konferens för dem då, va? Och ämnet för dagen var, hur ska vi få våra studenter som studerar humaniora att komma ut i näringslivet? Och vi var väl 400-500 personer.
det var studenter, det var lärare, det var internationella forskare och annat. Och den enda från näringslivet, det var jag, av 500 personer. Och det visade sig att jag var inte inbjuden för att jag kom från näringslivet. Jag var inbjuden för att jag var ordförande i kulturutredningen. Och det var ju för mig rätt så enkelt att gå upp på scenen och tala om vad det var för problem då med varför man inte hade den här interaktionen. Va? Men en inte helt ovanlig bild. Annan sak, de här, Sharon pratade lite om de här. Du uttryckte det så bra, tyckte jag, att du sa att när man lägger på en akademisk utbildning en sorts praktisk del. Du sa det för att få näringslivet att förstå vad man gör. Dramatiska institutet har ju många år utbildat inom tv. Jag är inte så mycket för de här utbildningarna, för jag tror att de ofta blir ganska dåliga. Eller så min erfarenhet är att de är ganska dåliga. Och just i Dramatiska institutets fall då, så skulle man alltså förbereda väldigt exklusivt. Få människor som får gå där. De får bara lära sig det i public service. Inte någon från kommersiell tv har någonsin föreläst där. Och det visar lite på hur dåliga de blir. Jag satt sen och rekryterade. Alltså jag fick ont i magen av de som hade gått medieutbildningar och annat. Tänkte, herregud, det är inte ett dugg adapterat för vad vi sysslar med här. Så jag tror inte det där är någon bra väg. Jag tror att man snarare ska lita på den akademiska kunskapen och snarare komplettera det. Att lära näringslivet att komplettera i så fall. Lära ut från vårt håll vad det är vi behöver. Det tror jag inte är så svårt. Det här visar ju på de här exemplen jag säger att det här tror jag är den stora svåra frågan. Rekryteringen, det tror jag precis som många andra här att den blir mer och mer positiv. Interaktionen. Och då är man där i att Svante sa den här i morse, förtroendeklyftan. Olika språken. Och jag skulle inte säga att det är någon ovilja till att förstå. Det är orken. För man ska faktiskt sätta sig in i något annat sätt att vara. I ens dagliga arbetsuppgifter är man på universitetet, man är i sin värld, sin terminologi. Är jag i näringslivet så är jag i min värld, min terminologi. Och så ska jag överbrygga här. Många ger upp. Alltså jag skulle säga att det är det som är problemet. Och där behöver man hitta förmågan och ork att faktiskt göra det. För det ger ju jättemycket tror jag. Om vi tittar nu på samtiden och framtiden, vad tror jag då om det när det gäller rekryteringsfrågor? Jag tror att det är strålande tider. Därför att det som händer nu med förändringar, digitaliseringen inte minst, det påverkar alla branscher. Och där ser jag är ordförande i ett företag som heter Dobermann. Vi håller på med, vi har gjort SVT Play bland annat, så förstår ni vad vi sysslar med. Där ser jag att där har inte heller attraherat de alltså etablerade cheferna, så att säga. För det var för nytt och det är lite, de håller på med appar och gud vet vad de gör. Så där är det mest beteendevetare, det är humanister som arbetar där, det är de är kaospiloter utbildade i Danmark. Det är den typen av personer som är där. Det ska bli intressant att se vad som händer, om man kommer att se samma fråga där eller om vi kan behålla liksom den här, kanske få vara 85-15 åt andra hållet ett tag eller inte. Vad som händer när det blir mer etablerat. För vi har ju gått från, i vårt företag i Dobermann så ser man att ja, vi gjorde appar och hemsidor mest nu. Men nu, vet ni vad vår mest säljande produkt är? Det är kurser i creative capability. Vi hjälper företag, stora företag, i workshops att bli mer kreativa. Så att jag menar, det är en ganska stor förändring. Så vi är mitt inne i näringslivets kärna. Och det är ja, sådana som jag då, som är där och håller på och pratar om det. Unga människor som är som jag, humanister. Om man tittar på det här med hur ser interaktionen ut idag då? Är det lite bättre än det jag beskrev tidigare? Ja, jag tycker nog att jag ser även en ljusning där. Att vi har lite bättre samverkan. Då ska man ju lägga till att min mamma brukade säga att Eva, du är så himla optimistisk så det ligger något obegåvat över det, sa hon. Men ja, det är jag. Jag är optimist. Jag tror på det. Men jag tycker att man ser allt från små spaningar till större saker i samhället. Och några små spaningar är sånt där som jag brukar gilla att hålla mig vid.
ni vet de här frågorna till direktör, ja, till alla, men till direktörer, så vad har du på nattduksbordet? För några år sedan så såg man väldigt ofta att direktörer gärna raljerade och skrev så här, sömntabletter, papper från kontoret. Alla förstod ju vad frågan gick ut på, men det blev mycket sånt. Va? Att det var liksom något annat, min mobiltelefon och så där, va? Men nu ser man att det är mer och mer faktiskt svar, böcker. Ofta faktaböcker, men även skönlitterärt. Det är en viktig liten spaning. Någon tidigare sa här, Mark Zuckerberg, starta bokklubb. Ja, kanske inte blir världens bästa bokklubb, men bara saken i sig. Att det är det han startar, inte något annat. Vi fick i alla fall vår 14-åring hemma och snabbt trycka ut Zlatan-boken och läsa igenom den. Det var väldigt kul. Saker som vi har sett idag, handelsrektor. Jag menar, Lars har inte traditionellt, du har väldigt mycket kulturprofil, humanioraprofil också. Det är jätteviktigt att det är så. Jag har pratat om humtank, annat. Jag vet inte om ni såg det i tidningarna, men Stockholms landsting har satsat jättemycket pengar på konserthuset under 4 års tid. Det är en stor förändring. För en politiker att ta den fighten, att gå in och säga, vi tänker göra det. Vi vet att sjukhus och äldrevård är viktigt, men vi vill också lägga så här mycket pengar på kultursatsningar. Det är en stor förändring. Det har de i många år. Åh, aldrig, herre jösses, vilken jobbig fråga. Bilprovningen, såg ni den här bilprovningen som skulle locka dit sina kunder med att de har en fotoutställning på väggarna. Fantastiskt tycker jag. Det är jätteroligt att se sånt. Och det som vi också har nämnt här, stora förändringar, lagstiftningen kring möjligheten att kunna donera skattefritt till kultur. Det är en jätteförändring. Vi har inte sett vad den har rätt till än. Förra året är det ju faktiskt så. Så jag ser som sagt väldigt, väldigt ljust på framtiden. Jag tänkte avsluta med en liten uppmuntran till alla humanister, hur man ska tänka, med en liten historia om Herbert von Karajan. Han, som ni vet, reste ju runt världen, dirigerade överallt, är på väg in i en taxi. Har liksom ingen riktig koll på vad han är naturligtvis. Och så slår han sig ner och så frågar taxichauffören, så här, men vart ska ni? Så här, kör mig vart som helst, jag behövs överallt. Ja. Tack ska ni ha. Stanna gärna kvar. Ja. Så, då skulle jag vilja att Lars och Fredrik och Stefan kommer upp igen. Mm-hmm. Eftersom det bara är en kvart kvar tills kaffepausen, så tänkte jag att vi sparar alla publikfrågor förutom de som specifikt riktar sig till Fredrik, eftersom du är inte kvar i nästa pass. Så om det är någon som har en fråga specifikt, då kan jag gå på en gång. så kan ni ställa den. Jag tänkte börja med en fråga själv till dig. Stämmer det som Stefan pratade om, det här signalvärdet som finns, som företagare upplever, att humaniorautbildningar, man är inte tveksam till att de har att det är något fel på innehållet. Däremot så räknas det som lågstatusutbildningar. Det är inte en kvalitetsstämpel att någon har en sån på sitt CV. Ja, jag tycker det låter så negativt, men generellt sett, det är klart, är man civilingenjör från KTH eller man är från Handelshögskolan, så är det ganska tryggt att man vill ha någon som kommer från samma utbildning. Och är man då ovan vid en humanistisk utbildning, då är det snabbt att man säger, nej men jag ska inte ha en humanist, jag ska ha någon som kommer från den världen jag känner till. Så det är nog mer trygghet än när man säger att humanist är sådär va. Nej, absolut, det tycker jag, för man vill gå på dem som man känner igen sig. Jag tänkte på det som du sa, Lars, jag tror att det var när du ställde en fråga själv från publiken tidigare om detta, att man kanske inte läser vid Handelshögskolan för att man vill bli ekonom, utan för att man vet att det leder till att man kan skaffa sig en position i samhället och förändra samhället. Är det då så att om man i själ och hjärta är en glödande humanist men också känner ett kall att man vill ut och förändra någonting, ska man hellre läsa på Handelshögskolan än läsa absolut vid en humaniora? Ja, det är klart. en humaniora institution. Nej. Finns det inte ett problem om det är så?
Men vad skulle problemet vara med det egentligen? Nej, men det, så här är det med Handelshögskolan. Alltså det är klart, jag säger igen, vi är en specialiserad högskola. De som är där, de är intresserade av att förstå samhället ur ett ekonomiskt perspektiv med ekologiska glasögon. De kommer till oss om man är intresserad av fransk litteratur eller musikvetenskap, då kommer man inte till oss. Det som är vanligt, det är helt enkelt att om man är studiebegåvad och studiemotiverad och har höga betyg, vill göra någonting och vill liksom använda sig av de där betygen som man har, men man vet inte exakt vad det är man ska göra. Man har liksom ingenting som är exakt liksom specificerat och preciserat vad man ska göra. Då kommer man till oss och då kan man också bli utsatt för eller exponerad för olika typer utav kunskaper, och sen så kan man då lära sig att själv hitta rätt väg. Men om du har den övertygelsen från början, då är klart att då kommer man inte till oss, och då är det bättre att man går någon annanstans, självklart. Jag hjälper just nu en kille som har en arabisk, han är muslim och han har precis gått ut handelshögskolan, 23 år gammal. Jag hjälper honom jättemycket nu med att liksom få ett nätverk i Sverige, därför att han har ett efternamn som inte är Svensson eller Karlsson eller liknande, även fast han har gått på handelshögskolan och hur jävla duktig som helst. Så att vi måste, det är också en sån här grej. Så det är inte så med automatik. Jag tänker på Platsbanken, är det sällan som man ser några annonser som avslutas med att en humanistisk examen är meriterande. Är det så från rekryteringsbranschens sida också då att man redan i det initiala skedet sållar bort den typen av examina för att det har ett sådant signalvärde? Ja, ofta säger kunden att man ska... Alltså, ja, det var någon som sa, jag tror det var Eva som sa det här, men jag menar, det viktiga är att man tar en akademisk examen. Det är liksom lite grann, då har man något form av kastmärke där. Jag är akademiker. Men sen är det klart, det är många som säger att här ska man helst vara civilekonom eller civilingenjör. Men jag skulle säga att det här med utbildning börjar suddas ut mer och mer. Det handlar ganska mycket om personligheten. Och många studenter idag, till skillnad från när jag själv gick i skola, har mycket mer arbetslivserfarenhet. Ungdomar jobbar ju idag. Tidigare kunde man ju inte jobba samtidigt som man pluggade. Och många håller ju på liksom med bemanningsbolag, alla möjliga. Så att många är mer väl, alltså de är vanare vid arbetslivet. Mm. Så att jag skulle säga att det blir mer och mer person än det funktionella att man måste vara det och det. Ja, vi har en fråga där längst bak. Jag bara ställa en fråga. Jag har läst en omhuldad bok som heter... Presentera gärna det. Johan Hagberg, investerare. Jag läste en omhuldad en bok i Behavioral Finance som heter Thinking Fast and Slow. Där pratar han om matchning på arbetsmarknaden. Han säger att den bästa matcharen då utifrån amerikanska förutsättningar är en robot. För att fort en människa... Ja, det är jag det. Ja, absolut. Nej, men han är ju, det är en väldigt cynisk bok då. Och även om han ska revidera den neoklassiska axiomen, så just där så verkar han vara, ja, jag vet inte vad det innebär egentligen. Men det är någon form av bias. Så fort en människa kommer in och bedömer en annan människa så blir det någon form av bias. Sen har jag ju förstått det att den här roboten måste ju vara programmerad av en människa ändå. Men ja, förstår ni vad jag vill komma? Ja, jag tror inte en sekund på att en robot skulle vara bättre. Nej, det tror jag. Det är Danny Kahneman då som är... Ja. Men om just detta finns ju väldigt många experiment, så att man behöver inte tro så mycket. Och experimenten säger att i nästan alla situationer där man ska göra en sannolikhetsbedömning som beror på fler än två eller tre faktorer, så är en liten dator bättre än en människa. Även om jag brukar tala om det för läkare och de blir väldigt upprörda. men så är det helt enkelt. Så nyckelfrågan är egentligen... Inte om en dator kan göra det bättre, utan om man kan definiera vilka faktorer det är som brukar ge framgång tillräckligt väl för att programmera den här. Man ska alltså vara fördomsfull. Men jag tror... Alltså, hur, det är det som är kärnfrågan. Ska vi vara fördomsfulla eller ska vi... Anything goes. Men det är klart så att jag menar, i alla rekryteringar så är det subjektiva bedömningar. Jag brukar säga att en kandidat som inte fick ett jobb, varför fick jag inte jobbet? Du hade fel skor. Vadå fel skor? Det spelar ingen roll, det är en subjektiv bedömning. Men det finns sätt att öka sannolikheten. Jag exempelvis på mitt företag, vi tycker att innan man ska välja ut en vd eller en chef, då brukar jag säga, låt chefen nu
innan, om han har träffat 10 personer, låt han komma tillbaka till rekryteringskommittén. Så gjorde vi SVT exempelvis. Då fick 2-3 kandidater komma tillbaka, träffa rekryteringskommittén och säga, om jag blir ny vd på SVT, det här tänker jag göra på 3 månaders sikt, 1 års sikt, 3 års sikt. Problemet är att en dator kan säkert förutsäga att den där personen är mest lämpad. Men just det här med att börja liksom analysera och tänka, hur ska jag göra? För att alla jobben som jag tillsätter är aldrig som jag beskriver dem eller som min uppdragsgivare beskriver dem. Oftast är de skitigare, värre, jobbigare. Fråga rektorn här. Ja, men alltså, alltså jobben är ju inte så som vi beskriver dem. Det finns ju en verklighet också. Eva? Jag tänkte mest på det vi har beskrivit, när rekryteringsfrågor här då. Så du berättar ju om den här konservatismen som finns hos näringslivet, som jag verkligen håller med dig om, och därmed hos er. Då är ju frågan snarare, vad ska vi göra för att ändra på det? Ett exempel jag tyckte var så himla intressant, jag var tillfrågad om att sitta i någon styrelse, så sa de, nej men problemet med dig Eva, det är att du inte har någon internationell erfarenhet. Tänkte jag, vänta nu, jag talar 4 språk, jag bott utomlands. Nej, för då hade jag inte varit i min tjänst ute 3 månader eller vad någon annan kan vara. Det var liksom kriteriet då. Och jag tror att det där är tricket. Hur hjälper vi dig att ändra på det så att du kan argumentera för näringslivet för andra kriterier som kanske skulle vara mycket mer relevanta? Får jag bara göra en kommentar? Bara säga, det är inte så att näringslivet egentligen är mer konservativt än att alla människor är konservativa. Alla sammanhang är det. För det, som jag sa tidigare, det har antropologerna lärt oss. Det är en insikt från kulturstudierna. Det är tryggt. Nämligen att man söker trygghet och man vill inte hålla på med att exponera sig för onödig risk. Och därför gör man följer det som man gjort tidigare. Inte alla. Några är ju de som vill bryta andra mot dig. Ja, nej, det tycker jag. Jag hade en fråga där borta. Hej, jag heter Elisa Gammel och jag jobbar som utredare på fackförbundet DIK. Vi organiserar akademiker inom kultur och kommunikation. Måste alltid förklara, för ingen som vet vad vi gör annars. Vi försöker prata väldigt mycket om kompetenser eftersom det är svårt att sälja in humanister, har vi märkt. Och jag är faktiskt intresserad. Är det någon skillnad? Nu pratar du väl med människor på ganska hög nivå, gissar jag, som är ganska van att prata om sig själv. Vi pratar men, om alla. Är det någon skillnad på till exempel en ingenjör och en språkvetare i hur de pratar om det de kan? För att det är liksom en sån där någonting som vi verkligen är intresserade av. Har du märkt någon skillnad? Nej. Alltså, jag har inte träffat så många språkvetare. Nej, det var ett exempel. Jag vet inte. Kulturvetare, historiker, generell humaniora, vad du liksom vill stoppa in. Kommunikatörer kanske. Jag har gjort ganska många rekryteringar i kultursektorn. Mm. Och då kan man säga att det är klart att kulturmänniskor pratar på ett helt annat lunda sätt än i näringslivet. Mm. Det ska gudarna veta. Så det är mycket roligare att rekrytera till kultursektorn. För att de är mycket öppnare, ärligare, mer. De är mera sig själva än att de liksom spelar en roll nu jag direktör. Så det är snarare så att man inte kan prata om andra språk, tror du, som kanske är. Nej, men för att vi vill ju att våra medlemmar ska kunna prata om sig själva på ett sätt som gör att de faktiskt kan börja jobba i näringslivet. Jo, men jag tror det viktiga, om jag skulle säga någon råd, det är att om man läser den typen av utbildningar, parallellt med sin utbildning, jobba parallellt på andra grejer. Sitt i en kundtjänst, jobba med försäljning och liknande, så att du liksom inte, så att det inte blir att du bara blir en sån där människa, utan att du är så. Det tror jag är rådet. Men jag tror jag har en sak kring, i och med att jag snart ska gå, det är att det här kring vad jag kan göra i min bransch. En sak som är jätteviktig, som jag tänker mycket på, det är att vi om kvinnor, när jag ska rekrytera en kvinna, om jag ringer en kvinna och frågar om ett högt jobb och så berättar jag om en kravspec på 15 övermänskliga uppgifter, så är det ganska många gånger som kvinnor säger, men de där 3 grejerna kan ju inte jag, Fredrik. Då brukar jag säga så här, tror en man resonerar på det sättet? Nej. Och det är samma sak att när jag ska ta referenser på personer så får kvinnor alltid spretigare omdömen. Om Fredrik uppfattas som en kraftfull man, då kan en kvinna som är precis som jag uppfattas som hon är lite bitchy eller ditt och datten. Vi män har ett sätt att prata ner kvinnorna. Och det måste vår bransch liksom passera igenom, så att det där är inte okej. Okay. Det tänker jag mycket på när jag hör att men Eva Schwarz, hon är ingen bra. Vadå ingen bra? För alla har ett intresse till att säga varför. Man får gräva djupare helt enkelt. Det är viktigt. Ja, rektor Schröld vid Södertörnsskolan. Den här frågan är en mycket komplex fråga. Jag tycker att du
försöka belysa från olika synvinkel. Men det finns en aspekt som vi vill ta upp utifrån samma frågeställning. Det var frågan om det finns skillnaden mellan ingenjörer och språkvetare och i deras kommunikation. Men nu tar i ditt i rekryteringssammanhanget när det är tester, man testar. Och vi vet att högskoleprovet har betydelse, vilka frågor man ställer, män, kvinnor och så vidare har betydelse. En ingenjör som kommer till er får samma test som en språkvetare. De har olika referenser. Och vi vet inte vem eller vilka som kontrollerar de här testerna. Och akademin, vi tror inte mycket på de här testerna heller. Nej, det är ju inte, men för er, det är en viktig instrument. Nej, mitt företag, jag gillar inte test överhuvudtaget. Den starkes svag, den starkes stöd, den svages bibel, brukar jag säga. Då drar jag tillbaka frågan. Tack ska du ha. Irrelevant fråga. Nej, men jag menar, om jag kommer till en man, kvinna i 45-50 års åldern, tittar på akademin, jag frågar alltid, vad gjorde din mamma och pappa? Har du några syskon? Och så brukar jag alltid fråga, vad hade du för gymnasiebetyg? Att då utsätta en människa i 45-50 års åldern för något intelligenstest, jag tycker det är ganska oförskämt. Jag tycker, varför ska man göra det för? Ja. Däremot är referenser viktiga på dig. Men det är ju ett problem det där ändå, för att det är, jag menar, högskoleutbildning, oavsett vilken inriktning man gör, det handlar ju i väldigt stor utsträckning om att man faktiskt tillskansar sig ett språk. Så jag menar, om man läser ekonomi, då är det som jag sa, det är ju ett perspektiv att förstå världen med ekonomins och ekonomiska glasögon, och det innebär ju att man använder ord då som hör hemma i ekonomins värld. Så till exempel Pontus, han talar liksom, i morse han använder nationalekonomiska begrepp. Och om man har läst humaniora, då talar man på ett visst sätt, då kanske det kommer upp de här sakerna som du inte använder i din avhandling, men med paradigm och diskurs, för att det är viktiga delar, för att det är ett sätt som man talar. Och det är klart att man, alltså språkbruk, det är ju murbruk som man säger, och då bygger man också upp olika typer av specialiseringar, och då måste man ju träna för att faktiskt kunna vara acceptabel. Och är man tränad i en viss språktradition, nämligen humanioras, och sen söker sig till näringslivets sfär, då måste man ändå kunna överbrygga det. Man måste lära sig det språket, precis som alla andra språk. Stefan, jag tänker på, hörs jag i den här förresten? Ja. Jag tänker på det som du sa där, tipsen till humaniora institutionerna, hur de ska göra sig mer konkurrenskraftiga. Hur ska man konkret gå tillväga? För det finns ju en anslagsfördelningsstruktur som ger vid handen att då man får anslag till institutionen beroende på hur många som klarar sig genom utbildningen. Och det är ju en omvänd incitamentstruktur, för då är det ju lägre betygskriterier man har, desto mer pengar får man. Ja, precis. Och det pågår ju en väldig dragkamp just nu om hur man kan föra in kvalitetskriterier i ett sånt ersättningssystem. Mm. Och där det dessvärre också finns många inom universitetsvärlden som helst inte vill ha några tydliga kvalitetskriterier där. Och som bromsar en sån utveckling. Men i avvaktan på det så finns det ändå ett par väldigt tydliga saker. En har vi varit, Fredrik också nämnt, att alltså en person i en humaniora-utbildning kan ju vinna otroligt mycket på att också kunna något om en näringslivsbransch eller digitaliseringskunskaper, COBOL eller vad det nu kan vara. Och jag tror den kombinationen kan vara väldigt slagkraftig. Och det är inte ens något som måste erbjudas i form av kurser, utan det är mer att var och en själv kan och bör som försöka lära sig eller inrikta sina arbeten på sånt. Och det gäller också lite mer som så här diffusa aspekter. Till exempel det med engelska, mina kollegor där i Oxford, i humaniora, de drillades ju längs vägen i ett otroligt klart, koncist språk, så som ni kan läsa i tidning Economist ungefär. Och så är det inte normalt i Sverige, utan en avhandling i Sverige i humaniora är tvärtom. Det är mer myrbyggandet. Jag tror att det är ett skäl
till att litteraturvetare i England ofta uppskattas av näringslivet. De kan kommunicera väldigt klart och tydligt. Cheryl? Jag var lite oroad eftersom jag tyckte jag höll alldeles för mycket med dig om för mycket. Nej, det kommer den. Jag ska känna mig nöjd. Otäckt. Men framförallt när det gäller frågorna angående vad vi ska göra. För jag egentligen håller med om att vi bör satsa på kvalitet, inte kvantitet. Jag tycker också att vi ska vägra vara arbetsmarknadsåtgärd. Jag tycker också att vi ska flytta hobbykurser ut ur högskolan. Och jag tycker också att vi ska öka relevansen. Det är bara den lilla aber är att jag förstår inte varför du pratar om humaniora. För de värsta hobbykurserna jag har sett är inte framförallt på humaniora sidan. Och jag bara undrar varför det hela tiden det ska riktas mot humaniora. Jag har sett skräckexempel, inte minst från samhällsvetenskaperna. Men även på naturvetenskapliga fakulteten. När det gäller vilka studenter vi får, jag tycker det är också missvisande. Bland de absolut svåraste programmen kommer in på, när det gäller betyg, när det gäller för resultat på högskoleprovet. Det är språkvetareprogrammet i Uppsala, över 20 poäng. Det är ganska högt. Historikerprogrammet ligger kring 20 poäng. Liberal arts-programmet ligger över 20 poäng. Och jag vet allt det här från min son som gick naturvetarlinje med väldigt höga betyg, högt över 20 poäng. Valde, han sa fick han välja vad han skulle läsa. Det skulle vara antingen arkeologi eller historia. Vet du vad han läser? Juridik. Och varför det? För du pumpar i honom studiet och han ska vara sin humaniora. Va? Därför. Och jag blev lite irriterad. För jag har med dina förslag, men jag förstår inte varför. För de sakerna är inte sant, det är inte sämre studenter. Han kunde komma in på vilken naturvetenskapligt program han ville på Uppsala universitet i alla fall. Det fanns väldigt få i hela landet han inte hade kommit in på. Så det är inte det, utan man hör hela tiden att det inte är värt någonting. Sluta upp med det där. Men nu är det så här lyckligt, nämligen, att både Stefan och Sharon kommer ju att ingå i den avslutande panelen. Så jag föreslår att vi låter detta vara en cliffhanger. Och sen så börjar vi med att Stefan svarar på detta efter kaffepausen. Vad säger ni om det? Så välkomna tillbaka om en halvtimme.